Jonas Holmgrens dag. Samlat Helsingborg, boll kommer inte hela vägen. Ska inte ha frispark tycker jag, han får inte heller. Johannes Hopf och Erik Edman här. Ska vi börja med Erik Edman som hade sagt till Conny Karlsson för några dagar sedan. Hoppas, det hade varit 10 matcher kvar i säsongen för jag känner mig fräsch nu. Så att det kom. Han är van med långa säsonger. Och Johannes Hopf har Hammarby-fansen och svenska fotbollsfolket se göra fantastiska räddningar under säsongen som inte har räckt för Hammarby. Däremot i cupsammanhang har han varit en stark bidragande orsak till att Hammarby spelar final här. Åh, vad bra gjort, Erik Edman. Eller tog jag i där, det såg ut som han absolut inte skulle hinna upp den där bollen. Ja, men han gjorde det bra. Förutsett kunde läsa den här situationen lite tidigare. Då hade inte Edman vågat stanna den här bollen. Eftersom det fanns en möjlighet där för Edman, så lyckas han hålla den på rätt sida. Sundin får några smällar. Lands, Kristoffer Andersson, Rasmus Jönsson. Helsingborg får inte en ny hörna. Skicklan i Andersson och Gant också. Håller sig ifrån Hammarby-spelaren. Och så bra spelat in mot Sundin. Men där är Marcus Törnsam. Målskytt, målnickare mot Kalmar i semifinalen. Gant har en kort hörna. Spelar Moisan, lyfter in. Och det blir hörna igen, tredje utifrån vänster. Ja, han tar på en Hammarby-panna. Kort variant, Moisan. Som inte offside. Och så är det bra inlägg. Och så är det tufft där inne. Det är väldigt tufft där inne. Hur gick det här då? Ekstrand. Han nickar ihop här. Ja. Det är väl Monteiro. Där. Jag tycker att Hammarby gör ett misstag här direkt i början på den här situationen. De tjuvade lite vid förra hörnan att bara skicka ut en spelare. Ibland så gör ju lagen det att de sätter ut två stycken när man ska slå hörna, just för att annars är det ju ingen som går ut till hörnläggaren. Och sätter man ut två spelare där så måste de andra motståndarna sätta ut två spelare. Då får man liksom en plus in i straffområdet. Här valde då Hammarby både vid första tillfället att tjuvat ut med en lite grann för att hålla. Och då vid andra tillfället här så väljer de en kort variant. Och spela sig förbi den enskilda som går ut och pressar. Och det är det som skapar det här läget. Och då blir det alltså att Monteiro blir kvar där. Men nu reser han sig upp. Ja. Ja. Nej, det blir farligare alltså. Det är kontentan. Jag tycker att man ska gå ut och blockera det. Visa att man har två spelare som är på gång som kommer. Blir det kort så tar vi den bollen. Viktigt att José Monteiro är med igen. Han får gå till långlinjen och kliva in. Nere hos Roger Fransén. Och apropå det här med hörnor så gäller att se upp med dem. Mot Kalmar så var det tufft för Hammarby under långa perioder. Kalmar som inte bjöd på en kort utan långa hörnor. Men Hammarby hade problem då. Jag vill bara poängtera att det är ingen som sitter ner på den så kallade gubbläktaren här. Ja, ingen ska inte säga, men det är få som sitter ner och tittar på den här matchen. De flesta står upp nedanför oss. Kristoffer Andersson. Neymar Langu spelar fel dal. Tar den bollen så blir han bra med den igen. Fin ytterkida till Alexander Gant som gärna smyger ut på kanten för att slå inlägg. Sverige, Tyskland, Ullevi på onsdag. Då är Alexander Gant med. Frågan om man får starta en sån match. Så mycket speltid han kommer från. Han är en tänk.
klassiska brukar ju att man inte startar, men han kommer garanterat att få speltid. Ja, det är alltså en smart spelare, Gernt. Visst har han gjort en hel del mål, men det ser man, det är liksom inte på tur, utan den här spelaren kommer att göra fler mål. Han har ett väldigt, väldigt bra vänsterskott. Trycker i bollarna ordentligt också. Lång hörna den här gången för just Gant. Johannes Hoppe där. Och bra speed. Vilket är viktigt när man anfaller. Två mot fyra. Tre mot fem. Hammarby, titta vad bra spelat. Och ser man får lite ordning på bollen. Och den går ner till Per Hansson som är knappt nämnt i matchen. Han har prövat bollen i stort sett för första gången. Väldigt, väldigt bra. Väldigt bra här. Det här väggpasset också. Vi ser... Det är bara en millimeter eller ett par här. Han når inte riktigt fram för att få med sig bollen ordentligt här. Han har försvararen dessutom på rätt sida på utsidan. Så hade han bara kunnat ta emot den där, så hade han kunnat hålla undan försvararen och kommit till ett bra avslut. Bra initiativ där från Mike Seman. Bästa på Hammarby framåt så här långt i matchen. Vi har spelat en kvart av Svenska Cupen-finalen. Söderstadion, Stockholm. November månad. När Hammarby spelade final här förra gången 1977, då gick den 19 maj, mitt i sommaren alltså, mot Öster. Anders Lindroth målskytt, skott från 25 meter. Lindroth sedermera tränare för Hammarby. Hammarby ville flytta den finalen, minns jag. För att Thomas Denneby bland annat spelade U18 EM i Belgien. Han kunde inte vara med. Denneby som gjorde en kanonsäsong som junior då, 18 matcher. Lite kuriosa från många år sedan tillbaka. Hammarby alltså final också 83 mot IFK Göteborg i Råsunda. Helsingborg har vunnit cupen tre gånger. Som sagt, senast var 2006. De vinnarna såg tiden mot Gävle på ett dödsfritt Råsunda. Sundins gamla hemmabana för dem. Men det kortar ju. Här är Roger Fransén, Jesper Blomqvist. Hetaste fotbollsspelare, en walesare, gjort mål för Tottenham. Följer förstås stryktipset, ringer utan. Erik Edman, just tidigare Tottenham. Boasan, Dahl är där och bryter och Boasan får frisparken. Furuset kommer lite fel. Gant nickar bra, Törnstrand slår undan. Marcus Holgersson, alltså ledbandsskadad, saknas backen i Helsingborg. Hammarby har Robin Wikman och Filip Bergman. Carlos Gaete skadad. Senast på skadelistan är Gaete. Linus Alenius förstås. Och Sebastian Boasen är ju avstängd. Och Tejo vill ha bollen. Ekstra, lite flyt klarar den. Boasan spelar bra ut på vänster, sitta för just Alexander Gerd. Rörlig vänster, höger, centralt. Gerd, åh vad bra spelat. Törnstrand bryter. Visby Gute, Sirius Gävle. Helsingborg för Alexander Gant. Nu då, Boasan. Hammarby som går ut med en spelare igen. Rasmus Jönsson. Ja, assisterande vink. Visar att det är inspark och domaren ändrar sig också och går efter assisterande till slut. Så blir Hammarby inspark.